Dag 2 och äntligen ska vi få fiska det fisket som både du och jag verkligen älskar. Djupt fiske, grynnfiske, långt mellan huggen, men när de väl hugger så brukar det vara en fin belöning. Det fisket är riktigt fiske anser jag, för att det går inte att beskriva huggen jämfört med grundfiske. Sen är det när man fiskar djupt så kan man också leka med betet på ett helt annat sätt. Man kan verkligen lura gäddorna till hugg. Välja vart man vill ha betet i vattensegmentet. Liksom. Den här dagen valde vi att kliva upp väldigt tidigt för att få så mycket tid på vattnet den här dagen som möjligt. För att vi vet att betesfisken och ofta siken går in på kvällarna och nätterna kring grynnorna. Därför är det viktigt att vara på grynnorna väldigt tidigt och avsluta på dem väldigt sent. Ser man hur förutsättningarna är idag så är de ju optimala för Norrlandsfiske. Lite vind, det är sol, växlande molnighet. Frågan är om de är ute på grynnorna eller inte. Några enstaka är väl det, man vill ha majoriteten här ute. Ja. Bättre eller? Nej. Men kul att du får fisk. On the jerk, first on the jerk. Ja, det är en 80-fisk i alla fall. 80-fisk. Ja, höga 80 den där kan jag säga. Den där är höga 80. Det där är 90-fisk. Ja. Det där är alla dagar är 90. Kan inte vi mäta den för skojs skull? Ja, det kan vi. När man håller på själv så är det ju lätt. Här är mäten. Ja, den är 94. 94. Alltså, förstår du hur långa de igår var då? Eller hur? Första fisken 94. Vi sa 80. Ja, 80 fisk. Okej. Nej, det är bra. Ja. Låt den här gå. Gator jerk. Gator Yorkish. Yorkish. Det här kommer slakta den här Yorken. Du förstår inte. Jag måste få ner den 20-30 cm till. Jaha, man gjorde så. Jag höll på och försökte... Jag vet, den är sjukt avancerad. Ja, jag märkte det. Min fru säger det, att jag är blond ibland. Men då brukar jag alltid påpeka när hon... Men du behöver inte tänka på det, är inte bara din fru som säger det. Ja, men jag brukar alltid påpeka till henne, och jag kan väl dra någon parallell till dig också för att sätta dig på plats på den här jorden. Men på henne brukar jag alltid säga så här: men älskling, hur gick det förut när du skulle titta i kikan och du sa att, vad fan, det är så långt bort. De är så långt bort. Oh! Vilket jävla take alltså. Den är liten, men vilket cool take. Så lite. Ja, det är den 90 är till. Ja, men den kan vi halla. Men det är 90 till det där. Kolla, den har checkat upp sig. Ser du? Jävlar vilken tjockis. Fin teckning. Det här är... Ja, det är den här är mycket mat i den där. Ja, vi släpper i det. Det båda är gott, hörru. Eftersom vi fick ett bra svar på första platsen vi var på, så var det ju ingen tvekan om att vi visste vart vi skulle. Så att vi satte fart mot det området som vi verkligen ville fiska. På det här området. Ja. Men alltså I promise you. Ligger man, hur mycket tid har du lagt där? Här? Ja. Ingenting. Nej.
Men alltså grejen är så här, de här områdena, lyssna nu på mig. Här ska du åka och lägga de här ryggendrifterna, lägga driftpåse när det blåser. Ja. När det blåser 7-8 sekundmeter är locket på, inte sol, locket på. Och ligga där, för alltså det är ju precis så här, alltså, men här har du ju typ som jag säger, alltså det här är ett intressant område för mig om jag tittar. Här också. Här har jag fått mycket bra. Ja, men det är ju också så här, alltså där har du ju en balkong som går ut mot det djupa och då kliver ju gäddan in där. Och betesfisken går längs de här kanterna. Du får köra, jag har ingen aning. Nej, vi ska lägga oss på utsidan nu och kasta. Dit ska man kasta nu. Vi ska kasta ditåt hela tiden. Ditåt? Ja, snett inåt hela tiden. Det brukar vara gräs. På grynnan högst där uppe brukar det vara gräs på toppen av den. Ganska mycket gräs faktiskt. Det här är ju sikställe. Alltså lekvikar. Det här på hösten. Alltså slutet på augusti var det. Jag tror det kan vara bra nu också. Det är bara att... Ja, men är det bra, alltså är det bra där borta så är det bra här. Det är ingen tvekan. Det är liksom bara... Du tror vi kommer få fisk här också nu? Ja, men jag tror att högst upp är där jag har haft bäst. Alltså på topparna? På toppen, ja. Liten. Jävlar. Nej, det tappar den. Nej. Jo. Nej. Alltså. Nej. Jo. Nej. Ja, det måste vara så jävla liten alltså. Eller? Jo. Här har vi ju såna här. De här. Gäddor som bor på... det var starkt. Och fisket rullade på bra. Vi fick hugg direkt på de här områdena och fisk efter fisk, det funkade bra. Och fiskarna var hungriga och ville ha våra beten. Och bra size. Ja. Nej! Ser virven? Va? Ser du virven? Ja. Var det bra hugg? Ja, skämtar du eller? Jag har 30 cm bete. Såg du spöböjet eller? Skämtar du med mig eller? Vi går upp här lite grann så vi kan ankra. Okej? Okay? Fisk? Ja. Bättre? Ingen aning, den kämpar som en liten. Jaha, men kan du ankra? Nej, det måste vara en liten fisk. Men den tog ju lina. Vad var vi med hoven? Just in case. Nej, det där är inte dålig, hörru. Eh, 90 fisk vet jag inte. Ja. Golden Shiner jiggen. Alltid så här go-to-bete. Och go-to-färg alltså. Glitter Norrland. Så jävla bra. Guldglitter, silverglitter. Ska vi se på den här då. $99. 99? Ja. Jag vill inte ens veta vad... Alltså, nej. Det där var en 99. Nu ska den få gå. Hon är jättesugen på att gå. Nej, grymt Björn. Grymt. Fan vad kul. Alltså vi är så fartblinda. Det är fartblinda. Det är inte ens roligt. 99. Ja, men det där är alla dagar alltså en hög 7. Det där ja. Du känner på den lyften. Det kan vara en 8 kilo. Så. Ja, för den var så jävla bred alltså. Man kände, den betedde sig som en liten, alltså men den var tung som en jag bara stor. säger det. Alltså,
Vi är fartblinda och det är fan farligt. Får den 110 plus här, då är det över 10. Får den 115 tror jag är en 12. Ja. Jag tror inte att den är... Den följer med för lätt. Ja. Här är mindre. Fan vad skumt. Så ja. Typ en 70 fisk. Fan, det är ändå tur att det är kallt i vattnet så att gäddorna klarar sig mycket, mycket bättre. Det är fan bara 12 grader. Ja, och nästan optimalt. Får man en stor fisk här liksom, då vet man att kan man släppa tillbaka dem och de håller sig i god kondition liksom. När det närmar sig 20 grader så är det inte bra för gäddorna att bli fångade liksom. Vad vi letar efter när vi fiskar efter grynnor är struktur nära djupt vatten. Och då är det inte oftast en liten kulle som vi letar efter, utan vi letar oftast efter ett område som har mycket struktur. Och med mycket struktur menar jag att det går väldigt, väldigt mycket upp och ner. Och det är just de här avvikelserna på de här områdena som är de intressanta. Vad man ska tänka på sånt här fiske är ju hur kommer betesfisken in? Vilka vägar vandrar de? Vad är lämpliga platser för gäddorna att stå på? Beroende på vind, beroende på djup. Och just hitta de här avvikelserna, det är det viktiga i sånt här fiske. Om ni är ute i naturen och går och vandrar i skogen så finns det ju, man kallar det för kostigar eller det är stigar som djuren har gjort. De finns även under vattnet. Och det är de vi letar efter. Vart är deras motorväg in? Vilka liksom vandringsleder har de? Och det är där vi vill leta efter de stora gäddorna. Sen är det ju som stora gäddor. De är ju stora av en anledning. Samma sak om man jag flugfiskar mycket, en öring. De absolut största öringarna har de absolut bästa ståndplatserna. Där de tillägnar minst energi för att vara på och har bäst åtkomst till föda. Och det gäller samma sak för gäddan. Därför är det ju just så viktigt att jag som skärgårdsfiskare, innan jag fattar, då tittar man. Ja, men hur ser det ut? Ja, men det här ser ju bra ut. Ja, men det ser bra ut här. Och man tittar på land och man tittar. Men allt det där som du tittar på land som du är skärgårdsfiskare och går ut i sjö, så finns det exakt samma sak och samma prylar fast under vattnet. Så där du hittar stor fisk på de ställen när du fiskar i vikar och det, samma avvikelse finns under vattnet också, och hittar du dem. Därför är det viktigt med att logga sina vatten. Ja. Att ha autochart och titta på de här sakerna. För att innan man gör det så är man ute på en fjärd och så tänker man så här, men det är ungefär här vi hade fisk tidigare. Men inte förstår varför, då är det svårt. Men har du loggat och verkligen ser, men det är en sån här avvikelse. Det är en liten balkong som den här fisken har stått på. Eller det är en liten vik, undervattensvik som går in som den har stått på. Om man får de svaren så är det mycket enklare att applicera dem på andra ställen sen också. Det där var hugg. Han missade. Gummi. Ja. Han missade alltså. Kan vi sätta en på den här sidan en gång alltså? Jag har 3 av 3 som inte har satt i min båt. Nej, den är stor! Så den eller? Ja, den är stor. Den där var bra alltså.
Vi får fler chanser. Alltså hur kan den bita som den gör? Vad fan biter den någonstans liksom? I padden. Vad heter det där också? Det var bra den där jävlan alltså. Så har vi precis pratat om det. Precis där har vi fått Vad fan två hugg. hugger den i röven för? Den där kände ingen krok alltså. Han får inte så många sådana där chanser på. Nej, man får inte många Och sådana. den där var garanterat över metern. Bra. Oh! Nej! Hade du för? Ja, vevstoppet. Kolla nu. Jag ser ingenting i det här ljuset. Jag går dit. Nej. Alltså kolla det här betet. Det finns ingenting kvar av det här. Tog i vevstoppet. När man har jobbat hårt och slitit och så kommer den här stora fisken, vi tappar den. Då kände vi att efter det så började det gå ut för. Osynk. Och det funkade helt enkelt inte. Ja, det var stolpe ut hela tiden. Oh! Så du ser du virven? Den tog aldrig? Nej, den tog aldrig. Såg du virven? Ja. Oj, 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 oj. Oh. Vänta, vi tar ankring. Du slog till min butt. Ja. Så jag kunde inte... Alltså, fuck it. Oh. Nej fan, jag måste ner. Såg du fisken? Jag såg ju fisken. Var den stor? Ja! Omöjligt att säga hur stor, men det är en stor fisk när jag ser den fan 20 meter bort. Klart en stor fisk. Det här måste vara någon stock alltså. På riktigt. Nej! Fan alltså. Varenda gång du är över med spö och, alltså hur är det möjligt att det är så alltså? Det är helt sjukt alltså. Det är så stört. Varenda, alltså vi är tanglade, vi är det, vi är, alltså. Den fisken där borta, jag var över, du kunde inte. Alltså det är ju helt bizarrt. Jävlar. Den här. Den där är bra. Den där är bra. Yes. Satan. Vad den stånkar. Kom igen nu, var en stor fisk nu, för fan. Nej. Vad är det för något? En felkrokad eller? Ja. Nej men... Ja men vad fan. Så... Skämtar du med mig eller? Såg du det stånka? Ja. Men det jag bara... tänkte så här, nu jävlar alltså. Alltså jag börjar gråta alltså. Hur ofta händer det? När man fiskar för fan med på djupgående grynnor. Alltså det existerar ju inte ens. Men som tur är, vi har tävlingsfiskat väldigt mycket. Speciellt björn nu senaste tiden. Som alltid så när det går ner så måste man rycka upp sig. Så vi sa ju till varandra liksom fan. Nu är vi varsin jävla bitchlap och nu skärper vi fan till oss alltså. Ja, det var fan bra att vi kom till den punkten alltså. För då vände allt. Ja. Nej, liten. Tror jag. Nej, jag chansar inte. Jo, den är liten. En jävla snärta. What the fuck? Konstigt. En snärtis. Vad gör du här ute? Det är de här som man vill att ska släppa på. Och han har bara tokengulfat. Alltså, den är ju inte matad då. Kolla hur den ser ut. Ja. Ser du? Den är ju bred hela vägen ner hit. Ja. Gammelmormor på den där alltså är det en riktig gris.
Hur många har vi fått upp idag egentligen? Vi har fått upp en del. Ja, Ja, det är det. Ja. Nej, snipig. Typ en 80 fisk. Men alltså, hur kommer den in här? Släpp, släpp. Så. Välmatad. Här då. Det är bra. Kommer nu. Det är helt okej. Så, då får donnan gå tillbaks. Jag vill åka tillbaks till den här platsen där vi tappar den här stora. Men Alex ville till en annan plats. Ute på lite djupare grynner. Det blev hans väg. Det som är bra med mig och Björn är ju faktiskt att vi har fiskat väldigt mycket tidigare i tävlingar och sånt. Och vi har alltid varit 2 kaptener i båten. Och vi har alltid litat på besluten när någon har den här magkänslan av att då släpper den andra det för att vi ska åka dit. Och nu släppte vi det. Du släppte det och vi åkte dit och vi fick den fisken. Som vi ville ha. Otur i genetiska lotteriet. Ja! Bättre? Ingen aning. Det var ett sånt jävla take. Kan du... Nej, hörru, hov. Är det hov? Case. Ta hov nu för fan. Jag har ingen aning. Den är bättre. Det är den bättre. Den är bättre. Tryck på ankring. Ner. Och upp. Yes! Yes! Nu är det en fisk. Yes! Det här kan fan vara... Yes! Yes! Den där är fin. Den där är fin. Ge mig kram! Den där tog. Genetiska lotteri. Fan vad skönt. Det där är en fisk. Det där är en fisk. Kolla. Tog på en krok, den andra bara rakt in i betet. Ett ljust bete, vit buk. Det är så alltid go-to-bete tillsammans med glitter uppe i Norrland. Fan vad härligt. Iggen 25. Mother of God. Okej. 114, 10,98, strax under 11 kilo. Vilken jävla donna. Ja, den är så fin. Kolla ryggen. Vilken donna. Nu ska den alldeles strax. Den är egentligen längre, den har en sån jävla fin, du får 2-3 centimeter på den där stjärtspolen där. Så den är egentligen kortare. Innan hon får gå tillbaks så ska vi låta henne vila i hoven. Så hon känner sig liksom redo. Så man inte bara hetsar iväg henne. Vi vill se till att hon kommer iväg i bra kondis. Utan allt för mycket mjölksyra liksom. Fan vilken fisk Alex. Bam! Eller kunghåvning! Ja. Så jävla men det är ju, härligt. du vet ju hur man drar in den här då.
Det är så jävla skönt. Nytt Sverige-PB är det för mig. Mm. Nytt Sverige-PB i Ska det vikt. hända när vi är tillsammans? Ja, det är klart! Så sjukt. Fy fan vad härligt. Vi stod och var lite kvalet. Jag sa så fan, vi åker rakt in på de innersta grunderna. Säger Alex bara, nej vi stannar på grunderna utanför. Och så gjorde vi det. Och efter 5 minuter, boom! Ett litet vevstopp så bara kände jag, att de tar den så bra. Ja, men det... Jag kände bara, Fan, vad skönt. Nej, grattis Björn. stort tack! Ja, och så har du bajsat ner mina grejer igen. Ja, men jag tvättade av dem. Det är inte jag som har bajsat ner. Men alla dina gäddor bajsar på mina prylar. Ja, de tycker att det är skittråkigt att vara uppe. Fan alltså. Åh, vilken fisk. Äntligen. Nästan 11 kilo. Det var ju sån bit ifrån. Ja, och hade den inte diarréat över alla mina prylar, då hade det nog varit 11 kilo. Ja, det hade det då varit. Ja, alla dina gäddor bajsar på mina saker. Det är helt stört. 3 gäddor som har bajsat ner allting för mig. Men det, efter en sån fisk är det väl värt att torka lite bajs. Och det är faktiskt mitt svenska PB för gädda. I vikt. Nästan 11 kilo. Och det roliga är, vem var med på din andra svenska PB? Säg det, vi har någonting du och jag. Vi har någonting nu. Ja. Och efter den fisken så då bestämde vi oss. Vi kör vidare här. Vi kör här tills vi inte orkar mer. Ja, för fiskarna var ju mer välmatade där ute. De var i sjuk kondition. Och vi tar en till. Oj, vi har driftat lite. Ja, vi körde ju och... Kolla här. Jag vet. Kolla där. Oj. Oj, det där är ingen liten sak. Ser du? Över där. Vad sa jag? 8-11 meter. Kolla här, det är platt. Så här har du inte fiskat. Så här har jag inte fiskat. Och det här fisket, om du börjar lära dig det här, då kommer du äta upp, då kommer 15 kilo istället. Fan, det är svårt att börja fiska igen. Ja, du kommer ha det jobbigt nu. Men vad fan, det kan komma en till. Har vi flax? Jag har inte kommit till huggperioden än. Det är liten. Så, quick release. Liten 85. Ja, men Här. allt är litet efter den där fisken. Hej fan. Det var alltså... Du vet att du heter Björn. Du vet att Björn kan klättra i träd. Åh, vad Nej, de behöver inte! De behöver inte så man gör. Man kastar upp det fint på bra jag skulle ner. vilja se dig på den där lilla masten. Bättre? Jag vet inte. Nej. Jo, lite bättre. Nej, den är inte. Jo, den är. Jag tror det. Vad fan! Jag tror det. Är du med? Ja. Bra fisk! Boom! Nej, den var liten. Liten. Ja, men jag trodde den såg större ut. Alltså, den såg större ut mot vad jag trodde. Det där måste vara metern. Alltså. Nej. Okej, då ska vi mäta den där. Nej, ingen meter. Gatorgum 27. Lite sikliknande. Jag såg den där siken som låg på botten. Den var ju helt knallvit liksom.
Okej, hur lång är den då, Alex? Du som säger... 80. 85 kanske. Ja. Ja, den är bara 85. Men det är stabbigt. Okej, den är 1 meter. Ja, jag trodde den var 80. Den var tydligen 1 meter. Alltså, hur lång sa jag att den var, Alex? Hur lång sa jag att den var? Jo, men... Hur lång sa Men jag jag att har den ju var? så fel med mina ögon. Det är mina briller, det är leachbriller, de gör fiskarna för små. Hur lång sa jag att den var? 1 meter. Okej, hur lång var den? 1 meter. Ja, okej, bra. Då är det färdigdiskuterat. Men 3 kontakter. 3 kontakter, boom, boom, boom. Ja. Hör du? Grym jävla motor. Vad är vi? Nu har vi driftat ut långt. Ja du Alex. Din verklighetsomfattning är inte helt som den borde vara. När det gäller längd på gädda. Men till mitt försvar så är det faktiskt som så att det är väldigt svårt för... Alltså det är svårt. Jag har bra koll när de börjar bli större. Men de där att jag kan ha felat nästan 20 centimeter på... Ja, det är ganska roligt. Men så är det. Men vi kan vara överens om att de har en jävligt fin fisk. Det var en okej fisk. Bra. Nej. Det är så lång lina. Nej, det här kan inte vara bra. Nej, den är uppe på ytan redan nu. Den är inte bra. Den ser liten ut. Ser liten ut. Tror jag. Eller? Jag vet inte. Ta hoven just in Ja, case. men vad fan. Men ta hoven just in case. För nu är den tyngre. Ser den inte. Det här är en bra fisk. Det här är en bra fisk. Oh, nej. Ta den bara. Men sagt var, hörru. Man får räkna med att ha extra krokar. Så här ser det ut ibland. När man är tvungen att skona gäddan så mycket som möjligt. Klipp krok, byt krok. Så att du skonar gäddan så mycket som möjligt. Så tänk på det. Köp extra krok och se till att ha stingers där du kan byta kroken på. Då behåller du stingersen också. Jag kan väl kalla kondis på gäddor. Nu ska hon få gå. Små huvuden och ändå så otroligt feta liksom. Det känns lite som rygen. Boom! Gatorgum 27. Snaskarborren. Det är en färg som kommer snart. Men allvarligt har vilka jävla grisgäddor alltså. Nej, alltså. Den där känns bättre. Nej. Nej, jag vet. Nej, den här kan inte vara. Nej, den här kan inte vara stor. Nej, den här kan inte vara stor. Nej. Den här är för liten. Vilket Oh. jävla motspel! Jag såg det här nu, du hoppar den ur. Ja, det satt som ett motspel. Jag vet inte om jag vill kalla den snipig dock. Det här är en 90-plussare.
Nej, det här var inte så stor. Men shit vad kul. Nu får du simma tillbaks. Boom! Men vilken fiskedag vi har haft. Enormt roligt. Mycket fisk. Stor fisk. Ja, det är inte ofta man landar de där nästan 11 kilos gäddorna. Nej, och det är hårt slit för dem. Extremt hårt slit. Det kunde blivit en riktigt... Vi lämnade en hel del där ute också. Men that's fishing. Ja, det är. Nu är det ju så här att jag och Björn har bestämt oss att vi kommer göra fler projekt. För vi tycker det här är kul. Jag hoppas alla som tittar tycker det är kul. Men för oss är det väldigt viktigt att vi gör saker som publiken gillar också. Ja. Så att för oss vill vi gärna se. Kom med kommentarer i kommentatorsfältet nedan. Vad ni vill se oss i vårt nästa äventyr göra. Men ni kan ju helt klart välja bort ställen och det som inte genererar stor fisk. Så vill ni se oss på ett specifikt vatten eller vill ni se oss med någonting annat, så kommentera i kommentatorsfältet så kollar vi på det och så kommer vi i en ny produktion inom kort. Björn, jag är sjukt tacksam att jag fick vara med dig på ditt Sverige-PB. Det var en riktigt fin efterleksgädda. Den var 114 för den här CP-flärpen på fenan. Så den var egentligen 112 och nästan 11 kilo. Det är fruktansvärt bra kondis på en gädda som precis har lekt. Jag har haft privilegiet att få fiska med Alex. Det är sjukt roligt att få fiska med någon som är så otroligt passionerad inom gäddfiske. Med allt ifrån teorier till tankar till ren och skär nörderier för hur det här ska gå till. Vi är ju lite weirdos på det här. Men det är sjukt roligt att få slå tankarna ihop och få göra såna här grejer tillsammans. Det har varit fruktansvärt roligt. Vi vill tacka er som har tittat. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt att det här har varit bra och roligt, för det har verkligen vi tyckt. Så until we meet again.